Okej, god morgon allihopa och välkommen till en ny vlogg. Idag är det fredag den 29 januari, klockan är 07:54. Jag har sminkat mig och det här är dagens outfit, så jag har bara en sån här stickad längre tröja från H&M. Och sen så har jag bara ett par läderbyxor från Mango. Gud, jag hade så kallt i natt. Eller som när jag skulle gå så fick jag mitt i allt skitkallt. Så jag hade liksom en freaking fleece på mig och en filt runt mig. Så att det är som om jag skulle hålla på att bli sjuk. Men jag tror det för att jag har typ hållit på eller som varit igång nonstop i typ en hel vecka nu. Men om inte längre. Ja, som jag bara har vloggat och redigerat och hållit på varje dag. Så jag liksom gått och sov ganska sent. Och liksom varit igång från klockan 8 på morgon till liksom 12-1 tiden varje dag. Så man förstår ju ändå att kroppen börjar ta lite skit där efter ett tag. Ja, så jag hade planerat att jag ska idag. Så jag ska först till skolan. Nu 8:15 till 1. Men vi kommer antagligen få slut lite tidigare för att vi ska ha minitest. Och vi fick gå efter vi har gjort det. Och han sa att det var jättekort. Så vi hoppas det. Men ja, och sen så efter skolan så ska jag söka jobb. Lämna in ansökningar. Alltså personligen. Så jag ska få till stan. Eller jag går ju i skola i stan. Så att jag ska gå typ 200 meter. Men det här. Och sen så ikväll så hade jag tänkt att jag skulle göra sån här. Slags. Jag vet inte vad det är. Alltså det är någon slags maträtt. Nudlar och något sådant speciellt. Som jag tänkte att jag skulle göra idag. Men shit vad blek. Men yes. Nu ska vi helt enkelt börja. Dra oss mot skolan. Hej hej! Men den här är viktig väg. Rakt i nullet på det. Okej, uppdatering. Ja. Nu har det börjat gå bättre här. Ja. Hard work pays off. Men det är mycket mycket bättre än sen. Ja. Jag ska visa. Okej, kör. Kör DJ. Ja, det var det! Tack. Tack för ert stöd och ert engagemang att kolla. Se, vad nice. Vi har sån här, sån där lights. Okej, så där, nu har jag då slutat skolan. Och jag skrev det just mattetest. Och alltså det, alltså, allt gick så skit. Jag måste upp den här. Så mitt smink har farit bort allt på näsan på grund av den här. Sitter så jäkla tajt. Men jag hade mattetest och jag började, eller som så det var, vi hade mat i mitten. Och sen så skulle vi ha liksom förhör efter maten. Men jag tänkte ju då att jag hade bara ätit snabbt då. Men jag hade egentligen ätit till liksom när maten var klar. Alltså 12:15 så kom jag dit. Och då så skulle jag egentligen börja skriva förhöret då. Men jag tänkte att vi börjar 12:45. Så jag kommer in då halv, alltså en kvart sen egentligen till timmen då. Och börjar skriva mitt prov när det är en halvtimme kvar. Och så kommer läraren och frågar, var det någonting, varför tog det så länge? Som jag bara, va? Och sen kommer jag på, just det, vi slutar i 1. Ja, och sen så dessutom så fattar jag ingenting och ingen fattar. Så alltså det var typ svårast och konstigast någonsin. Det var sannolikhetslära. Men så alltså skitkonstigt. Men ja, nu så ska jag gå och lämna in arbetsansökar. Hoppas det går bättre prov eller förhör i alla fall. Ja, nu har jag varit i stan och lämnat in ansökningarna. Och sen så var jag in till en sån där affär. Där de säljer sån där asiatisk mat. Men jag hittar inte där och jag är faktiskt inte så taggad på att göra det något mer, så jag tror inte jag kommer göra det. Och det är så svårt att vara, det är så mycket man måste ha och sådär. Så det blir nog inte något sånt. Nu är jag i stan här då och nu är jag då på väg här vid skolan. Och så ska jag hämta ett paket nu här nära skolan och sen får jag hem. Alltså, shit hörni. Alltså, den här dagen har varit ändå fullsmäcka. Okej. Okay. Ja, men nu är jag i alla fall vid bilen och har hämtat paketet.
hjälpt mig och jag hade ju tänkt att jag skulle få hem nu. Men jag ska faktiskt få till alltså HVC och hämta mera p-piller. Shit, nämligen att jag fick det ändå, eller fick komma och hämta så här snabbt för att jag är liksom inne på sista veckan nu. Tills det tar slut. Så yes, så det får jag nu på en gång och lämna lite till någon annan dag. Klockan är liksom 20 minuter före 2 nu. Så det är ändå i bra tid. Men alltså, jag är just i skolan också, så alltså, det blev som så stressigt. Först hade jag ju då sång. Det gick bra typ, ja. Sen så hade vi samhällslära 5. Och då hade vi nog värsta projektarbete som vi ska ha klart. Fan, men gud vad det är. Ja, men så vi ska ha något projektarbete nu klart mitt i allt. Alltså som sista gången. Och nästa gång så ska vi ha någon debattgrej typ. Alltså, what the action. Så det, då måste vi gå igenom en massa frågor. Och hur alla partier ställer sig till det. Alltså det är riktigt svårt för det finns inget. Alltså man måste som läsa så extremt långa stora texter överallt på nätet. Och man kanske inte ens får svar. Och det är så jobbigt. Och sen efter det så hade jag ju matte då. Som jag berättade. Men what the fuck. Varför var min mosk. Varför är jag helt blöd. What the f. Vad har hänt? Jag har inte ens gjort något. Varför är jag helt blöd. Okej, sådär ja. Nu var det då klappat och klart här. Alltså ganska nice att vi i Korsholm i alla fall får p-piller gratis. I Vasa, för Elena har flyttat till Vasa nu så hon sa att det kostar. Jag vet inte hur mycket det kostar, men det kostar liksom där. Så att det är ju sjukt nice. Oj, vad sjukt. Min mammas tandläkare gick just förbi här. Okej, sådär. Nu är du hemma. Men jag tänker att jag ska ta några bilder nu när det ändå är ljust ute och jag är hemma. Okej, här har vi byxorna då. Så jag lägger testen då. Okej, det var lite lösa här i mitten, eller i midjan. Men det där kanske ändå gick bra. Eller är bra. Vet inte, ja. Det är typ lite långa också. Ja. Sen har det ju hängslor här också. Åh! Jag tror he's taking a shit. Actually. Nej, men jag tror han skiter ju inte. Okej igen. Okej, nu är vi då här ute och alltså ni ser ju hur fint det är. Det är så sjukt fint, alltså wow. Så vi ska ta några bilder här. Detta här. Bild här. Så ska du vara ganska nära, så ska vara som att det går. Fixa typ jävligt fan. Typ sådär. Du fingern! Jag vill bara se. Wej! Oh my god! Oj fan, det var ju inte så bra. Vitsi, oj nej. No. She was hurt. He hurt his. Okej, så nu har vi då varit och tagit bilder. Och ja, jag och brorsan tänkte att vi ska kanske göra amerikanska pannkakor sen lite senare. Det blir nice. Och nu så ska jag käka en sån här. Shit nice. Och så ska jag kolla lite YouTube nu och chilla och sådär. Här är någon annan som är också intresserad. Oj. Yes, men klockan är 4:15 nu också. Men det ska bli skönt att chilla. Ja, det tycker blixterna. Oh shit, hörni. I'm back at it again. Nu är det så i kylen och klockan är liksom 8:30 nu. Men jag har sovit på soffan, alltså. Shit, men jag var verkligen jättetrött så jag skulle inte kunna göra det. Om inte jag skulle ha fått sova, men nu kan jag inte heller göra det. Så jag har sovit där nu någon tid.
timme, några timmar. Okej, sådär. Nu har jag då vaknat till lite och sådär. Men jag tror inte jag kommer göra egentligen så jättemycket mer idag. Alltså jag är verkligen för trött att testera. Men jag tänker att jag kan vakna lite tidigare imorgon och kanske göra lite saker och sådär. Men ja, och jag somnade då i soffan. Och jag vet inte, alltså det är som så, jag förstår inte. I soffan så somnar jag så sjukt fort. Men jag tänker att jag ska ta av mig sminket för det är som så nasty när jag sover med det. Och egentligen hade jag ju tänkt att jag ska redigera här nu. Men som jag sa redan i morse, så igår så blev jag, alltså det var så helt sjukt. Kroppen började som sätta stopp och shit. Så att jag bara okej, nu det är väl lika bra att sova när jag är shit trött. Så yes, men jag återkommer sen ifall det är någonting, ja. Alltså just det, jag fick förresten reda på nu att vi kan inte ha LSDs dans nu. Så att det är skit. Så jag vet inte när det kommer bli. Vi ska ha haft liksom 19 februari. Men det är ju för att för liksom vi har bara folk från vår skola. Och vi har ju som munskydd och sånt på. Och vi har ju som tränat så nu i 2 månader. Lite mer. Så är det liksom, ja. Men ja, så är det bara. Alltså jättesnyggt hår nu. Så det står lite upp. Och sen så, alltså jag fryser seriöst. Så jag är jättemycket bra. Skönt och varmt nu. Men nu så ska jag ner och äta nuggets och makaroner. Det ska bli så gott. Nu är faktiskt klockan 23:47. Och alltså det här ser ju kaos ut. Men jag då äter ju. Och sen efter att vi åt. Så det är innan. Har jag nu sitt på serie eller film. Med mamma och brorsan. På riksdagen. Men jag vill kolla den här typ supermarket-serien. Den heter något, jag vet inte vad den heter, men det var typ Cloud9. Så jag kollade på det lite och det var väl helt okej. Men nu så tänkte jag att jag ska börja lägga mig och sådär. För jag är ändå ganska trött och jag vill ändå vakna tidigt imorgon. Så yes, men jag hoppas att ni gillar den här videon. Fast den är säkert lite kort. Men jag har också glömt att gilla, kommentera och prenumerera. Så syns vi i min nästa video. Hejdå!